Sista lilla filmen handlar om regressionsanalys. Och regressionsanalys är, för det första finns det flera olika sorter. Det vi ska prata om är linjär regression. Och det handlar om att om man har vissa observationer så ska vi försöka bestämma en rät linje. Och räta linjens ekvation kan vi ju. Den är ju y lika med kx plus m. Och när vi handlar om, när det handlar om verkligheten så är ju den sällan så linjär som vi önskar. Utan det är ju att försöka anpassa en linje till vissa observationer. Till exempel så kan det se ut så här. Att de här prickarna är observationer av någonting som vi inte vet. Och vi ser ju på något vis att det finns ett samband här. Att ju större x blir, desto större blir också y. Och då finns det hjälpmedel som gör att vi kan dra, fixa till en rät linje med de här punkterna. Det är inte exakt, men vi ser ändå att det finns ett samband. Och vi ska ta hjälp av Desmos och göra det här. Man kan göra det för hand, men det är väldigt krångligt. Det finns väldigt bra hjälpmedel för det här. Så det ska vi göra. Och då gör vi det med ett exempel från boken 6214. Och här är någon som har mätt lufttrycket vid olika höjder över havet. Och kommer fram till fem olika värden på fem olika väderstationer. Och då ser det ut så här att vid höjden 42 meter så var lufttrycket 1008 meter, 91, 1002 och så vidare. Och då ska vi för det första beskriva sambandet mellan lufttryck och höjden över havet med ord. Och då ser vi att när höjden ökar, så vad händer med lufttrycket då? Jo, det minskar ju. Så alltså på A så skulle vi väl skriva att ju högre upp vi befinner oss, desto lägre lufttryck. Så det är väl någon slags vardaglig tolkning av det. På B ska vi bestämma med hjälp av räknare. Ska vi inte göra, utan vi ska använda Desmos. På grafritare finns det också någon variant för att göra det här. Men vi ska använda Desmos för att fixa ekvationen för den räta linje som bäst beskriver sambandet. Då går vi till Desmos helt enkelt. Och det man gör då, det är att skriva in de här värdena. Vi ska gå på Table och göra en värdetabell. Och så ska vi skriva in de här värdena som vi har. 42, 91, 147. Har man en värdetabell som man kan klippa ut och klistra in så kan man göra det också. 171, 236. Och så skriver vi in lufttrycket på y. Och 984. Nu har ju Desmos ritat in de här prickarna som koordinater i koordinatsystemet. Men att vi ser dem ju inte. Och det, då måste vi ställa om det här. Så vi skulle kunna ställa om x-axeln från 0 till, ja, vi kan ta 1000. Och y-axeln från minus 1 till, ja, det största y-värdet är ju 1000, så vi kan ju ta 1100. Så nu ser vi prickarna här uppe. Och det vi ska göra nu för att hitta den rätta linjen, det är att vi skriver in y1, inte y utan y1. Och så sen ska vi inte skriva lika med, för vi ska utgå från y lika med kx plus m, utan vi ska hitta en annan, den som ser ut så där.
den kan vi skriva k. Och inte x utan x1. Plus m. Och nu ser vi att den ritar upp den här linjen så bra det går. Med hjälp av de här värdena. Kan vi ta bort den där. Och så får vi värdena för k och m här nere. Så k är ungefär minus 0,12. Och m är ungefär 1013. Så då kan vi skriva upp nu den räta linjens ekvation. Y är lika med k var minus 0,12 eller 123 kanske vi ska ta. X plus och m var 1013. Så nu har jag fixat fram den räta linjen med hjälp av punkterna. Och så ska vi svara på C. Vilket är lufttrycket vid havsytan? Och havsytan, det är ju när höjden är noll. Och när höjden är noll, det är den här punkten. Och den punkten, det är ju m i den räta linjen. Den här alltså. Så lufttrycket är ju 1013. Och så ska vi väl ha någon slags enhet och hektopascal. Nej, det ska vara ett stort p. Så 1013 hektopascal. Så kan man göra linjär regression.